rifle and loot. Drink up, me hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearties, yo ho. Yo ho. To Esper, Ja. Jens Sachs og prøv litt man kan klippa græs nu. Drink up, me hearties, yo ho. Maraud and embezzle and even hijack. Drink up, me hearties, yo ho. Okay. Ja. Yo ho, yo ho. Litt man kan få græs i inventory. Det er blå så. Og jeg hakker klikk. Ja, Og kjedder. Prøv vanlig. ikke? Hvis du gjør vanlig, så er det galt. Der var græs, ja? Ja. Kom og brot etter oppnå 4 reg mest. Ok, så skal jeg halte i. Jeg halte i hodje! Jeg synes det ikke... Jeg halte i hodje. Færre lever? Og så får jeg etta seg. Ja. Hvorfor jeg aldri vite onker sier at han er færre angst? Jeg skal oppslå det. Så is. Jeg har alltid en stier kist nu. Ja, Det er jeg bjørs. går til øyn. Nei, det er bjørs faktisk litt. Det er nok. Jeg får hodje. Awesome. Hva skal jeg bruke det til? Det er så Ja. dumt. Ja, jeg har fint det altså. Ja. Now, what the hell am I going to do with this? Og så er. Nei, jeg får lade et seat. Tar det bare slå da. Jeg vet ikke, men... Alt. Men hvis du finner hønelokker av en så... Awesome. Men jeg fikk rett og slett seats. Jeg får bare platta det over. Ja, det er ikke for meg, Joel. Byrjan var det i Atlas som... But we didn't do anything. Bravery. Okay, squids. Nei, jeg tenkte ut det. Du kunne ta Du stett. byggt ett temple in ditt habitat. Ja, jeg vil stå om jeg skal bråda det. Så vi får enda mer. The blooms. To blue. Wait, what? Au. Oh, jeg går fra der. Åh nej! Espen! Vi skal ha 2 of every Rare, har living man animal en on stor earth. shot av det også. Hæ? Åh! Wait! I kick. Hey! Enderman! Kick! Og her kom den jo. Og ikke finner ikke på eitkopper finner ikke at nå seg. Det blir awesome. Baby edkapper. Og passer Nei, til for jeg ikke har kalt eitkopper. til det folk om natten da. Mr. Kick, why you don't follow me? Where you at, Kick? Follow me. Ba ba ba. Oi, Ser ut som Kick vil ha. jeg klart så jeg kommer Den er- over... Høner. Levi! Uh-oh. Vet. Uh-oh. Nei, Espen, du var der. Yes. Først. Det kan jeg alltid være høner. Kick vil ikke spille chat nå. Yay, høna! Kom på høst noe. Her var en... Her stykker høner. Det er bare en som vil at nå meg. Kanskje du kunne bare fylle at noe inn. Espen. Nei, jeg har flere gruser som spilte at nå til her enn det. Ja, tyst det. Jeg vet ikke hva du er, så... Får jeg at jeg var ikke... Bytte og fylle Hei, så For vi er i Randa, vi har masse jobb. Yay. Animal Kingdom. Ja. For to er vi er fyllt at med Esberg. Jeg redder bare fra det, finner jeg også.
Ja. Men Ja, skulle hej, jag kicka Ulla. på masta av honom. Hej Hanna. Hej till. Vi ska helst Kanske det? ha den här hönor. Hanna! Hörna! Hanna, kom igen. Yeah! Yes! Yeah! Vad säger du vill ha han? Det är för Ja, tack säger vi. Ja, du får... Hey bro! See this? Vidare kan vi borde göra fyra forskjellige håll att See göra this? Ja. det. Too late. Vi vill bara ha en chock. Jag ska göra hösten där. Det är så riktigt att jag de äter. Det är steppt och kör nu. Gå så få en rematch. Ska jag bara sånt här. Här är det okej. Kom här! Höna flyger från lavar. Mycket. Okej, kom att till på jag karriär, inte lägga mappna. Jag ska inte hanta. Hej! Skifta Oj. spromare. Du lyser gröt? Ja, jag har sånt budget. Ja, okej. Läckert. Ja, vi. Vi kommer ta få av oss, hvis vi får det til. Ja, Jag fick kanske något det kunde. Fundage kunde. Jeg sa ikke kuk. Ja, kanske var det bara en glitch kick. hallå. Hej. Så kör bara med mig Så det sig. finnes jeg står, ok? Ja. Det er ikke god. What? Du kan vara säga om guys nu. Långt men ju. Säger hon där. Säger unge. Speciellt värst. Kom här. Men hade chat. Då ska komma in safety near. Jag lep safety. Lepa. Han blev. Kanske. Blå. Just säger det passar ut. Spassa ut, spassa ut. Det enda som manglar nu är Kuira. Ja. Kom här. To the wilderness. Jag kom igen öron kullen till att vi drar bort för kullen. Ja. Det var flere. Det er två. Står det. Så nu mangler bare. Jeg skulle få dubbellegger kamera. Säger awesome. Jag kan grann för Fluffykins. Kavino. Vad är det? Så det är Fluffykins som säger det. Nej, Fluffykins och Oh my god. Fluffykan. Oh my god. Jag kan få det svamp in i skålen. Men, jag fann nästan en grus. Yeah. du säger så viktigt. Yay! Backed Woo! Hacka. Jag klarar inte snäck lachtar ju alltid. Åh! Först allt först. Jag får kanske ta höst. Det är tvär hönder. Jag kan redan ta öll jord. Öll är pinfulla jord. Det är det. Hej hörda. Grusar, hönor, säger. Nej, jag följde inte med. Det är på allt av det jag når. Occupied. Jo. Lever i färd här som Espen är. Åh nej, det är inte allt med mig. Allt vill jag av mig. Suckers, I am the animal king. I am the king. Follow me. I'll lead the way. Hej Sejor, jag ser till. Ja, Sejor är viktigast. Kom igen. Det är de där hit. Oj. Så rasistiskt. Onwards. Här är det Forneck Joris lite lål. Det är glitcha att läsa. Ja, det är ett annat hål som jag kan köra här i. Lite jäkla stanna. Ja, nej, vi borde haft kvar sitt håll till att köra nu. Det är så riktigt att sortera då. Riktigt gör nu, men... Ja, det är bara ett hål så jag kan köra ett litet journey nu. Jag har 4 journey. Tvär hönor, en ta. Så ser det nog klart börja hösta far. Var Grislinka? Jag hörde alla kick. Och skejtat äggar nere. Espen, att jag brukar leva vi har till. Jo, jag hörde.
Hör den kek. What? Jag flyger efter nu. Det Levi hållet. Det är Tanucha. Okej, jag kysste ner över. Det är strångt allt. Jag hade kick för det i vattnet, så jag lägger kick i vattnet. Jag vet inte, jag lägger om det gör det. Ja, jag hade ju gått kick för det. Hon dott ner i ett hål. Åh, okej. Kan Jag vi har säga inte ju. att man kan få. Det är nästan för ett kunde sett nu. Så mat ni för äta det. Det gör det vid plats. Spattkar det bara ner och gör. Stor roll. Levi håller en socker. Gör. Du! Ja, Ikke vitter. No respect. No respect. Nej. Awesome. Jag lägger jag kan det. Du var fucking headreader. Ja, awesome. Okej, man Och så fänger ner då. Och så Åh, Ja, shit detta. son. Jag spär en höna man klarar. Jag var inte redan på något. Wow, what the? okej, det kan gott bli att träpa från nu hvis du vill. Hvis du brukar upp dem. Jag bor för fjärde. Nu mer är det. Vad är det upp efter? Well, guess we'll see. Guess we'll see. Kan vi stödja till dem lustlo? Är det bra? Ska jag? Ja. Det där är inte. Ja. Bara för jag har inte spelat för någon lägg. Ännu man. Bara sina hus nu, Jocko. Han flyttar ner. Han kör med. Här, jag tränar något. Joink. Alltså droppa det slash enter på slå. Seven. Hä? Vi går bara få omkring så se. Ja, okej, vi ger det en örnhåll. Jag spelar. Jag ger en örnhåll. Ska bara Jag ge. vet. Ett håll till hönor och ett håll till framme. Creepers och svart det spanar ju nu. Så Tar ända, va? tar ordentligt charge efter och hus jag kan. Så se. Så look at experience. Ovanför. Sova. Kallar vi. Vi har ju Skype, ja. Ett koppar PV i huset nu, det är bra. I guess I'm back. Det är bara här. Andreas? Andreas? What is going on? Så fast ett gitt är man Kom och inte. sova. Ja, okej. I want to go to sleep. Skott. Vi får ett punch. Well, I got be right back. Ja. Good. Kom sov. Sov. Yay. Morgongrån. Michael Grön. Kom in och få Michael Grön. Kom in och få allt skelettet och tja. Så klar vi det. Varsågod till. Varsågod. Ja, yeah. Jesus back. Åh, det är gott. Yeah. Och sen, oh shit! Åh shit. Yeah. Missed your Vad händer, man? Ah, yeah, back off, back off, back off! Ah! Kan du? Pin full of creepers. Now, where the hell are you? Hej där, nu är jag i mitten. Det är vatten alla deras creeper för det är vatten. Team släck. What the hell is going on? Ah, you sneaky bastard, Levi! Spritta på ruas. Åh nej, du ställer svär.
Hej Enderman. Förresten Enderman alla du. Åh, det kom träffa han. You got Wow, it. wow! Han kör med. Ja, nu är den här. Han var så stolt av oss. Han backar med atter, för fan, backar atter, för fan, backar atter. Wow, han får Han är även en bom. Ja, det är en creeper på bröst och vatten. Nej, här är alltid. Hej, Wow. han hade en blom. Åh. Det är How så cute. fint. Där är han. Ja, det gör det. Han We säger ju. have to say the natchen. Got just a span. Sick bastard. Shut Ja, det är the coolt. stumpen, Oj, Lex. bastard, Esper. Espern, inte är kunningkål nu. Strepa dig. Jag ska fjärrar. Ja, men jag ska strepa dig. Jo, Ja! det kan han kosta. Det ger vi inte ännu kunningkål. Ett håll till kunningar ett annat gör. Han kunde just stiga. Stigar. Heter just en magic purse of awesome. Nej. Not this time around. Men starta, vi ska inte fixa huset. Tja. Shut Vi up. tar vi stod. Vi ska... Ja, Kör. vad oj, då vars det gott. What Så. is this?